Hej allesammans och varmt välkomna ska ni vara till kvällens sändning av Bingolotto Express. André Nylén heter jag och jag har den stora äran att guida er genom kvällens sändning. Där vi tillsammans ska spela 3 stycken bingospel. Jag har som vanligt ett gäng extra utlottningar och i slutet av programmet ska vi snurra på Expressjacken. Och den är uppe i 10 000 kronor och jag håller tummarna för att den går ut till någon av er som får bingo här ikväll. Det är den 20 september och Elsie och Lisa har namnsdag idag. Så grattis till alla Elsis och alla Lisor där ute. Och stora grattis från både mig och Fredrik. För Fredrik, det är min tekniker här ikväll. Har du haft en bra helg, Fredrik? Det har jag absolut haft. Härligt att höra. Vad har du gjort för något? Jag har, hör och häpna, men jag har fiskat som vanligt. Ja, men det är väl fint. Det är väl en underbar årstid för att komma ut i naturen och få fiska om det är en stora intresse såklart. Tycker jag. Och ni är ju så snabba här. Jag vill säga först att har ni inte skaffat en lott så har ni fortfarande möjlighet att göra det i ungefär 1 minut och 18 sekunder till. Och har ni köpt en lott, då kommer det fram automatiskt när vi drar igång bingospelet om en liten stund. Men ni har redan nu börjat skriva var ni sitter någonstans, för det är ju precis det som jag vill veta. Skövde såg jag här, Gustavsberg är med, och Huddinge och Helsingborg och Västerås, Malmö, Tyresö, Göteborg och Oxelösund, Kortedala, Torslanda, Halmstad, Eksjö och ett rasande tempo. Jag såg också Hallsberg här lite tidigare i chatten och det ligger ju precis som vi alla vet, inklusive jag, i Närke och inte alls på västkusten som jag råkade säga i torsdags. Jag blandade ihop det med Björn Hallberg tror jag. Hellberg. I Bro har vi med oss, Stockholm är med också, Norrtälje och Köping och Agunnaryd, mängder med härliga orter. Kul att ni är med oss. Vi kommer ju som sagt att spela 3 bingospel och de här extra utlottningarna. Men nu när hösten verkligen gör sitt intåg så ska vi även idag prata om härliga serier. Att bara krypa upp i soffan och njuta av. Ni ska få ge tips och vi ska ju självklart också ha en liten vignett-tävling om en liten stund. Ska vi se, Kristianstad är med oss också och Nacka, och vi har många fler härliga orter. För er som är nya vill jag rikta ett extra stort varmt välkomna hit. För era lotter, de kommer nu alldeles strax här dyka upp per automatik och vi ska spela ettans bingo. Och där är högsta vinsten 1000 kronor och jag önskar er alla stort lycka till. Fredrik, när du är redo är jag, för nu drar vi igång. Och vi inleder med Gustav 50, 5, 0. Olof 63, 6, 3. Ivar 30, 3, 0. Niklas 43, 4, 3. Niklas 41, 4, 1. Bertil 1, enkel 1. Niklas 38, 3, 8. Gustav 47, 4, 7. Gustav 52, 5, 2. Ivar 26, 2, 6. Olof 70, 7, 0. Bertil 3, enkel 3. Olof 72, 7, 2. Bertil 13, 1, 3. Och glöm inte att skriva om ni får bingo. Här tar vi kvällens första paus. Vi gör det i det här programmet så att ni som har flera lotter har möjlighet att svepa igenom dem och se hur det går för just er. Vi har ett gäng nummer kvar, så nu fortsätter vi med ettans bingo. Niklas 40, 4, 0. Niklas 36, 3, 6. Olof 61, 6, 1. Ivar 29, 2, 9. Olof 66, 6, 6. Niklas 42, 4, 2. Gustav 49, 4, 9. Gustav 53, 5, 3.
Ivar 17. Etta, sjuan. Hur är många bingovinnare i chatten här? Olof 73. Sjua, trea. Och där var första bingot slut. Stort grattis till alla er som fick bingo. Jag såg många glada bingovinnare i chatten här. Och har ni fått bingo så har ni ju inte bara chans på expressjacken utan även på en extra vinst. Men vi börjar med att titta på några av er som fick bingo här i ettans bingo. Då har vi Pippi ifrån Oskarshamn, 100 kronor. Annika E ifrån Västerås, 100 kronor. Och Gärda Rosma, det är allt jag ser, ifrån Husum, 100 kronor där också. Stort grattis till er. Och alla ni som fick bingo här i ettans bingo, ni har nu chans på 500 kronor extra utöver eran vågrätta radvinst. Vi kikar nu på vem det är. Inga-Lill Mon ifrån Kungsängen tar hem 500 kronor extra här ifrån ettans bingo. Snyggt hörni! Ja, hösten den gör ju verkligen entré här. Och vad är då mysigare än att krypa upp i soffan och titta på en riktigt härlig serie där man kan låta kvällarna gå på ett sånt där härligt mysigt sätt. Om ni har någon favoritserie eller någon som ni har tyckt varit bra, tipsa gärna om den i chatten. Har du någon favorit, Fredrik? Ja, jag gillar ju Seinfeld, ja. Bra, Seinfeld är bra. Gåsmamman här och skål. Ska vi se, och det går fort. The 100, Vit sand, Squid Game, Gilmore Girls. Det är många klassiker här. Beck, underbar filmserie. Criminal Minds, ja, många thrillers är ju väldigt mysiga nu när hösten kommer. Minstrels dotter, snyggt. Bra, ja men det är många bra tips här. Jag tar med mig de här. Maskineriet, Morden i Midsommar och Deg. Vet jag inte vilken det är. Dag har jag däremot sett en norsk serie. Underbart rolig. Nu hörni, ska vi fortsätta i vår serie av bingospel och vi ska ta oss an tvåans bingo. Där är högsta vinsten 2500 kronor. Så jag önskar er alla stort lycka till. Vi börjar med Bertil 7. En enkel sjua. Ivar 17, etta, sjua. Gustav 48, fyra, åtta. Gustav 50, femma, nolla. Niklas 44, fyra, fyra. Niklas 38, trea, åtta. Bertil 10, etta, nolla. Olof 66, sexa, sexa. Ivar 21, tvåa, etta. Olof 63, sexa, trea. Ivar 24, tvåa, fyra. Gustav 55, femma, femma. Niklas 36, trea, sexa. Gustav 56, femma, sexa. Ivar 18, etta, åtta. Olof 62, sexa, tvåa. Niklas 37, trea, sjua. Där tar vi kvällens andra paus. Har du flera lotter, kika igenom dem. Och har du fyra i rad så är det rimligt att du hör hjärtslag som signalerar att du är nära. Och glöm inte att skriva i chatten om ni får bingo. Nu fortsätter vi med tvåans spel. Niklas 43, 4, 3. Bertil 13, 1, 3. Ivar 23, 2, 3. Grattis till Katarina K. Gustav 53, 5, 3. Ivar 28, 2, 8. Niklas 32, 3, 2. Ivar 20, 2, 0. Och Niklas 35, 3, 5. Och där gör gånggången för andra gången i kväll. Grattis till alla er som fick bingo. FotoGBG var en av bingovinnare i vinnarna. IBMJ lika så. Även Daisy K. Vi tar och kikar på några av er som fick bingo här.
IBMJ ifrån Johanneshov, 250 kronor. Ser han ifrån Bålsta, 125. Alevi ifrån Huddinge, 100 kronor. Och Points 65 ifrån Köping. Stort grattis till er. Ni har ju alla chans på expressjacka, men också på en extra vinst av 500 kronor. Och vinnaren till dessa är... Joja ifrån Norrköping, 500 kronor utöver det du vann på din vågrätta rad. Grattis till dig! Vi pratar ju om serier och någonting som hör en serie till. Det är ju en vignett som ofta har en vignettmusik. Så upp med chatten så ska vi se om ni kan gissa vilken serie den här melodin tillhör. Det var en av er som skrev den som en favoritserie förut. Solen 5 är snabb. Det är morden i Midsommar. Fotokibig kunde det också. Och Anneli också. Bra jobbat! Vi går vidare. Det här är en riktig klassiker som jag växte upp med. Ska vi se om vi kan. Sara A är snabbast. Jesper är för efter. Och det är många, många som kan det. Det är Skärgårdsdoktorn. Stefan Nilssons underbara pianospel. Oj, vad fint. Vi tar en till. Kolla här. Lyssna här kan man säga. En av de dyraste serierna genom tiderna. Melissa B var snabbast. GMT, alltså Game of Thrones. Skriver Hassan J här. Snyggt. GOT, många där. Bra ni! Vi tar den sista, det var kul. Det här är riktigt svårt. Se om ni känner igen den här. Det sista. Det väcker minnen hos mig. Och där var det snabbt. Det var Alevi som var snabbast. Care of Segemyr är ju helt rätt. Och det var många som hade koll på det. Fantastisk serie som jag önskar att den kunde fortsätta och produceras. Det var fantastiskt roligt. Nu hörni, nu ska vi spela treans bingo. Och då vi nådde så nyheterna igår att den underbara låtförfattaren och artisten Mats Pålsson tyvärr har lämnat oss, så lyssnar vi såklart på Barfotavisan när vi tar oss an här treans bingo. 5000 kronor, det är vad du kan vinna på en vågrätt rad. Nu kör vi igång. Gustav 55, femma, femma. Gustav 48, 4, 8. Bertil 4, enkel 4. Ivar 17, 1, 7. Gustav 57, 5, 7. Gustav 53, 5, 3. Olof 73, 7, 3. Olof 62, 6, 2. Bertil 9, enkel 9. Niklas 38, 3, 8. Gustav 51, 5, 1. Gustav 56, 5, 6. Niklas 33, 3, 3. Olof 74, 7, 4. Gustav 55, 50, Gustav 50 ska vara, 5, 0, beklagar. Olof 63, 6, 3. Ivar 20, 2, 0. Olof 75, 7, 5. Gustav 47, 4, 7. Bertil 12, 1, 2. Annette har fått bingo. Bertil 1, enkel 1. Gustav 49, 4, 9. Niklas 45, 4, 5. Ivar 23, 2, 3.
Rätt över kvällens sista paus. Nu är det verkligen spännande. Vi har ett gäng nummer kvar och jag hoppas att det är just de som du behöver för att få bingo. Vi fortsätter med treans spel. Olof 72, 7a, 2a. Olof 65, 6a, 5a. Niklas 31, 3a, 1a. Bertil 8, enkel 8. Ivar 28, 2a, 8. Och där var tredje bingot slut. Stort grattis till alla er som fick bingo. Det var många i chatten här. Katarina Hova en av dem och Rebecka Hova en annan. Vi ska såklart ta och titta lite närmre på någon av er eller några av er som fick bingo här i treans omgång. Och ni är Amer R från Solna, TU 100 kronor. Vi har Solen 5 från Visby, Darius P från Västerlanda. Och Angelulu ifrån Valdemarsvik. Stort grattis till alla er. Var du en av dem som inte fick bingo, stanna kvar för alla med lott har ju chans att vinna en ny lott. Jag drar 5 vinnare efter expressjacken och den ska vi snurra på nu. För det som är nya så ser expressjacken ut på följande vis. Den har 3 vita fält på 1000 kronor, 3 svarta på 2000 och det här rosa fältet som startar på 10 000 som den är uppe i ikväll. Och går den inte ut så adderar vi 5 000, men ikväll har ni chans på 10 000 kronor. Har ni fått bingo så har ni chansen, nu kör vi. Alltid lika spännande. Ska det bli 1000, 2000 eller i afton 10 000 kronor? Det ska vi se alldeles strax här. Och det är helt otroligt! Den stannar på 10 000 kronor! Jösses Fredrik, vad händer? Vinnaren av 10 000 kronor, det är Points 65 ifrån Köping. Stort grattis till dig! 10 000 kronor! Rätt in på spelkontot efter sändningen här. Wow, stort grattis, stort grattis. Det här betyder ju att i morgon när min goda vän och kollega Fredrik Wingbro står här och guidar er genom 3 bingospel, då har ni chans på en expressjack som är uppe i 10 000 kronor. Den startar om på det här beloppet och den kan gå ut imorgon precis som alla kvällar. Ni 5 som vinner varsin ny lott ska vi titta på nu. Och det är... oj, det såg lite märkligt ut i grafiken här. Det gjorde det. Ja, vi provar Fredrik att starta att ladda om den skylten så ska vi se om det ser bättre ut. Vi gör så. Vi gör ett test. Grafiken var lite märklig, precis som ni kommenterar här. Men 10 000 kronor gick ut. Jösses. Ja, mycket ska här man vara med om. Se till hur du är redo, Fredrik. Vi ska säga också att... nästa vecka så har vi en specialvecka så det ska ni hålla utkik. Vi kommer nämligen ha lite spännande grejer som händer då och det ser jag verkligen fram emot. Vi kommer ha livemusik bland annat. Men vi ska få se. Nu är vi redo. Är vi redo? Då testar vi igen. Nu kikar vi på dem. Amen. Nu ser det rätt ut och där har vi Marita P ifrån Hult och vi har Melissa B ifrån Vingåker, Egen ifrån Stockholm, Sofie K från Bålänge och Niklas W ifrån Bodafors. Ni vinner varsin ny lott förslagsvis till i morgon. Tack så mycket för idag Fredrik. Tack själv André. Och tack till alla er som varit med och spelat. Glöm inte att överskottet det går precis som vanligt till Svenskt Föreningsliv. Ta väl hand om er så ses vi snart igen. Ha det gott. Hej då. Hej då.